Här är övervakningsbilder som visar helikopterrånet mot G4S väderdepå den 23 september. Aftonbladet har ökat filmens hastighet för att kunna visa händelsen i sin helhet. Det var vid femtiden på morgonen som rånarna landade en helikopter på taket till väderdepån i Västberga strax utanför Stockholm. 3-4 personer hoppar ner på taket. Med sig har de långa stegar. Flera smällar hörs från byggnaden när rånarna tar sig in med hjälp av sprängladdningar. Helikoptern lyfter tillfälligt och hovrar över värdedepån samtidigt som rånarna letar sig ner till burarna där pengarna förvaras. Rånarna sågar sig in genom gallret med en vinkelkap. Här syns hur en rånare slår sönder en av övervakningskamerorna. Rånarna firar upp pengarna i säckar. Helikoptern som hovrat ovanför depån landar för att plocka upp rånarna. Ungefär 20 minuter efter att rånet påbörjades lyfter helikoptern med rånarna och 39,1 miljoner kronor, pengar som fortfarande är borta. På måndagen åtalades 10 män, 5 misstänkta för grovt rån och 5 misstänkta för medhjälp till grovt rån. Rättegången startar den 2 augusti i Stockholms tingsrätts säkerhetssal och planeras hålla på i 18 dagar.